hittat den perfekta lösningen. En tooth touch. Innovismässan började i liten skala för 10 år sedan. Nu har den växt och på onsdagen var det fullt hus på Kungsgårdsskolan när elever från 5 skolor visar upp sina uppfinningar. Syftet är att låta eleverna jobba som entreprenörer och jobba från början. Komma på en idé, utveckla den här idén, göra prototyper, göra ritningar och sen till slut marknadsföra sin idé här som en innovation. Elevernas uppfinningar och innovationer, har de förändrats genom åren? Ja, det är alltid liksom, det är samma goda idéer hela tiden. Sen kan man ju se skillnaden hur de presenterar sina innovationer. Det är mycket mer med datorer och filmer och så vidare nu. Vad har du gjort för en uppfinning? Jag har gjort en handduk som man kan fästa runt midjan med hjälp av gummiband med hål i och en knapp. Så kan man spänna in den. Varför har du gjort det? Jag tänkte att det har hänt ganska många gånger att jag har tappat handduken när jag har bytt om på stranden och så. Och då kan det vara bra med en sån som inte lossnar. Det här ser ut som någonting väldigt praktiskt för småbarnsföräldrar. Kan du berätta vad det är för någonting? Det är en avlastningsmaskin för föräldrar. För när man håller i bebisen så får man riktigt mycket tryck på axlarna och armarna. Då kan man lägga i den här i korgen då. Och sen ska det egentligen vara en vällingflaska här. Och det ska vara en sån vällingflaska som bara när du dricker så kommer det. Men inte annars. Ja. Och sen gör den ifrån sig ett ljud när bebisen har druckit klart, när den slutar dricka. Och då så kommer föräldrarna och hämtar sitt barn. Har ni fått fram någon riktig uppfinning som har marknadsförts kommersiellt genom åren? Nej, det är så långt har vi tyvärr inte kommit. Men det är kanske nästa steg att utveckla, att vi följer upp det här.